Om du går till din läkare och frågar om fascia så är det inte säkert att den läkaren vet vad du pratar om. Varför är det så? Hur kommer det sig att du som läkare idag inte får läsa om fascia på läkarutbildningen? Det nystar vi i avsnitt 6 av Fasciaguiden.